Agnes Lettefors. Jag är universitetslärare och har 30 års erfarenhet av polariserad ljusterapi. Har du pollenallergi, rinnande näsa eller ögon, Polarisol Mobilo för hemmabruk hjälper dig att lindra besvären. Polariserat ljus är den modernaste innovationen inom LED-ljusterapi med bevisad effekt från cellnivå. Så ser den ut. Man sätter på. Belyser näsan och ögonen. Vi ses på Stockholms Jutevik i maj. För mer information klicka på länken polarisol.se.